Tja! Tja! Alltså den här chorklåten är fan överallt alltså. Ja, det, verkligen. Alltså tänk vad kända de har blivit som gjorde den alltså. Ja, jävlar alltså. Ja, vilken rep! A few moments later. Hallå, vad gör du? Hallå, lyssna här. Fett va? Jävligt fett alltså. Ska du släppa det eller? Ska du det eller? Borde det? Ja, alltså jag tycker det. Ja, kanske alltså. Ja, gör det. Gör det. Och skriv som en vers till också och så bara släpper det sen. Ja, det låter bra. Åh jävlar alltså, jag är fett jävla känd alltså. Fett jävla känd. Vi springer en musikvideo till också. Idag är den 18 januari. Det är pisskallt ute, men jag är ute i t-shirt och spelar Jorge-låten. Jag menar inte varför jag är inte gay. Jorge sin Jorge.